Då ska vi se. Vilka av följande tal är lika med två femtedelar? Sådär. Okej. Okay. Om talen ska vara lika med två femtedelar så måste talet innehålla en femma i sin nämnare om man faktoriserar den. Så Det betyder det att när jag skriver talet 50 så kan jag göra det som en multiplikation och talet 5 måste finnas med. Eh, och Det gör att det här talet 9 här. Det går inte att skriva som 5 gånger ett annat heltal. Så Det här, det där går inte så den kan vi ta bort direkt. Eh, går ej, ej att förkorta till 2 5 Den går inte. Och den går inte att förkorta någonting mer heller då. Därför att den innehåller ej någon femma. Innehåller ingen femma. Så. Man kan naturligtvis försöka att förkorta den och skriva om det som två femtedelar. Men man kommer att se att det inte går. Så Man sparar lite tid på att se att talet 9 här i nämnaren ställer till problem. Men här då har vi 50, 25, 25 och 20. och alla de här talen 50, 25, 15 och 20 det är tal som är delbara med 5 Alltså innehåller de en femma om man skulle faktorisera dem. Om man skulle dela upp det här talet. Så Vi får ta och titta på de här andra då. 20 delat med 50. Eftersom att de slutar med nollor så är båda talen delbara med 10. Så där. Så jag kan förkorta. Då med 10, både i täljaren och nämnaren. Och Då får jag här då 2 delat med 50 genom 10. Det är 5. Så det här är ju lika med 2 femtedelar. Om vi tittar här så 12. Det är ju ett jämntal men 25 är ett udda. Så det går inte. Sen då så har vi att talet 12. Det går ju att också dela med siffran 3. 12 delat med 3 4. 25 går inte att dela med 3. Det här talet går att dela med 4. Det går inte det. Det där talet går att dela med 6. Det går inte det. Nej, det där talet går inte att skriva som två tredjedelar. Utan det går ej att skriva som eh, två femtedelar. Så, så den kan vi ta bort. 6 delar. Okej, okay. eh, 15 går att dela med 3. 6 går att dela med 3. Så Dela med 3 där, dela med 3 där. Då får jag 2 genom 5. Så det där går ju också bra. 8 delat med 20. Okej, okay. 20 det går att dela med 4 och 8 går att dela med 4. Så vi delar med 4 både uppe och nere. 8 genom 4 det är 2. Det är 20 genom 4 det är 5. Sådär, så svar. Talen 20, 50 om delar. 6, 15 delar och 8, 20 delar. går att skriva om två femtedelar, men inte de andra.